tror att de som observerar vad som händer i New York kommer att hålla med om att Sverige har varit väldigt aktiva. Vi har försökt vara ett professionellt pålästa och duktiga och ha en åsikt om alla frågor på säkerhetsrådets dagordning. Dessutom tror jag vi har satt en liten extra prägel på just frågor som handlar om folkrättens respekt, internationell rätt, humanitär rätt, barns situation i konflikter och inte minst kvinnor, fred och säkerhet. Att vi alltid insisterar på att kvinnor ska ha en roll i fredsprocesser och så vidare. Alltså jag var ju väldigt tagen av vilken dålig stämning det var när vi satt som observatör förra året och när vi förberedde oss för att komma in i säkerhetsrådet och hur de stora länderna, framförallt Ryssland, USA och England, var väldigt aggressiva mot varandra i de öppna mötena och att man ibland pushade fram resolutioner som man visste skulle bli ett veto från den andra sidan och sådär. Och jag tycker nog att stämningen något bättre nu och jag tror att vi har bidragit lite grann till det. Vi har tjatat ganska mycket om vikten av att vi håller en civiliserad ton, att vi alltid försöker se till att det ska vara resultat snarare än att säkerhetsrådet ska blockeras. För att det ska kännas riktigt bra så skulle man vilja att vi fick en avspänning i Nordkorea, en väldigt farlig situation som råder där just nu. Att vi får tillträde för de humanitära hjälparbetet i Jemen och i Syrien. Det är ynnest och privilegium att få företräda Sverige i säkerhetsrådet. Men samtidigt så är det ju frustrerande att läget i världen är ju dramatiskt illa och att det är fruktansvärt många människor som far väldigt, väldigt illa av dessa konflikter. Och det är klart att det finns en frustration att man inte kan från en dag till en annan förändra människors liv till det bättre. Det är ju liksom lite därför vi sitter i säkerhetsrådet. Så där får man väl också lära sig att det är tålamod, att det är ett idogt arbete som kanske kan ge resultat på sikt.